Vi ska göra variabelsubstitution i dubbelintegraler. Till början med kan vi titta på hur det var i enkelintegraler, i en variabel. Om man vill räkna ut en sån här integral så kan man ju ibland vara hjälpt av att sätta x lika med g av u för någon funktion g. Och det får man ju göra om man också ändrar differentialen i x på gränserna här till den nya variabeln u. Så att om x är g av u, då motsvaras dx av g prim u, du i den nya variabeln u då. Så istället för så den här integralen då blir då lika med integralen av f av g av u gånger g prim u, du. Då har vi översatt till variabeln u. Man kan ju se den här funktionen g som en avbildning mellan något intervall på u-axeln och vårt integrationsintervall ab på x-axeln. Och hur man har ett litet delintervall i x här, hur stort delintervall motsvaras det av här i u? Det är ju det som den här faktorn g prim u talar om, det är en differential. Här ser vi också att gränserna här i x motsvaras ju av några andra gränser i u förstås. Så att när man har ändrat variabeln från x till u så har man ändrat differentialen men också gränserna. Så de nya gränserna blir då g invers av a, g invers av b här. Så funktionen ska vara bijektiv här. Hur blir det i dubbelintegraler då? Ja, väldigt likt. Nu är vi ute efter att räkna ut en sån här integral. Två variabel funktion f över något område d. Och så ska vi byta variabler här, gå över till några nya variabler för att eventuellt göra den här integralen lättare att räkna ut. Och då kan man se det här variabelbytet som en avbildning mellan något område E, kanske, i UV-planet och vårt område D i XY-planet som vi vill integrera över. Så vi ska ha någon bijektiv avbildning här mellan något område i UV-planet och vårt integrationsområde D i XY-planet. Och den där avbildningen ges då av det här att x ska vara någon funktion av u och v, y ska vara någon funktion av u och v. Så att det blir på det här sättet då. Och då kan vi skriva integralen på det här sättet. Istället för att integrera över området d, xy, så integrerar vi nu över området e i uv-planet. Vi sätter in våra uttryck här istället för x och y, va? Som nu är givna i u och v. Och då är bara frågan hur ändrats aria-elementet här, dx till y, när vi går över till de nya variablerna. Ja, om man har en avbildning från R2 till R2 här, och den är linjär, så har vi lärt oss i linjär algebra att storleksförändringen, aria-förändringen under en linjär avbildning, det ges precis av determinanten för matrisen för den linjära avbildningen. Nu är kanske det här variabelbytet inte linjärt, men vi har ju lärt oss i den här kursen att icke-linjära variabler, icke-linjära avbildningar, de har ändå en linjär approximation om de är differentierbara. Vi får anta att det här är de här funktionerna x och y är C1 eller något sånt där, så att allt funkar som det ska. Och den linjära approximationen ges ju av en matris. Och determinanten av den matrisen ger då storleksförändringen, ariaförändringen av den här linjära avbildningen. Och om man tittar på väldigt små bitar av de här områdena så kommer den här linjära avbildningen att approximera den riktiga avbildningen väldigt bra. Så storleksordningen blir precis determinanten av funktionalmatrisen av den här avbildningen. Och det är den determinanten som ska in här, eller snarare absolutbeloppet av den determinanten som ska in här som en faktor i den nya integralen. Här ser vi precis hur den här determinanten blir då. X och y är funktioner av u och v. Funktionalmatrisen blir på det här sättet. Vi tar determinanten av den och absolutbeloppet av det. Då ska vi in här då. Ska vi se på ett exempel hur det här funkar i praktiken? Säg att vi räknar ut dubbelintegralen av x2 plus y2 över området d.
som ges av de här olikheterna. X2 plus Y2 ska vara mindre än lika med 1 och Y ska vara större än lika med absolutbeloppet av X. Ofta är det bra att rita området man ska integrera över först. Då blir det klarare vad man ska göra. Så låt oss titta vilket område det här är. X2 plus Y2 mindre än eller lika med 1, det är precis det inre av enhetscirkeln. Och så vi ska vara innanför den cirkeln. Här har vi ett till krav på X och Y då. Y ska vara större än eller lika med absolutbeloppet av X. Om Y är lika med absolutbeloppet av X, då har vi den där. Och nu ska Y vara större än det. Så då är vi alltså ovanför det här V:et, men fortfarande innanför cirkeln. Så det är den lilla tårtbiten där som vi ska integrera över. Det är vårt område D. Och det där är ett område som bäst uttrycks egentligen i polära koordinater. Så vi byter till polära koordinater i den här dubbelintegralen, så kommer den bli lättare att räkna ut. Så vad betyder polära koordinater? Vi sätter x till r cos theta och y till r sin theta. Vad blir då den här determinanten vi ska ha? Vi ska ha determinanten av matrisen, funktionalmatrisen till den här avbildningen. Första raden i funktionalmatrisen, då ska vi då derivera den första funktionen med avseende på alla variabler. Så först ska vi derivera det här med avseende på r. Får vi cos theta. Sen ska vi derivera samma sak med avseende på theta. Då får vi minus r sin theta. På nästa rad ska vi ta en annan funktionen. Först derivera med avseende på r. Vi får sin theta. Sen ska vi derivera med avseende på theta. Då får vi r cos theta. Och vad blir determinanten av den här matrisen? Här får vi r gånger cos kvadrat. Här får vi minus minus, det vill säga plus, r gånger sin kvadrat. Så det vi får är r. Så det som ska in här istället för den är alltså r. Så vad behöver vi göra nu för att skriva upp den nya integral i de polära koordinaterna som blir lika med den givna integralen? Ja, x2 plus y2 behöver nu översättas till r och theta. Men x2 plus y2, det är precis avståndet till origo i kvadrat från punkten xy. Så det här betyder bara R2. Istället för dx och dy ska vi nu skriva R gånger dr dtheta. Och om vi direkt skriver upp den upprepade enkelintegralen vi får här, så ska ju R gå mellan 0 och 1 här. Vi ska gå från 0 ut till randen, då är det 1. Och vinkeln i våra polära koordinater här, det ska gå från pi fjärdedelar till 3 pi fjärdedelar. Så radien r går från 0 till 1 och vinkeln går från pi fjärdedelar till 3 pi fjärdedelar. Så nu har vi skrivit direkt den här integralen som en upprepad enkelintegral i r och theta. Så det blir alltså och integrera funktionen R3 här. Och gränserna står där. Det tänkte jag att ni skulle kunna göra och sen svara på vad svaret blir. Blir det pi halva? Pi fjärdedelar? Pi åttondelar? Eller pi sextondelar? Varsågoda.